morgon och välkommen till Kaleja. Då fastnar jag 2 veckor snart, så vi åker snart hem. Därför tänkte jag bara vara kul att ta med er en dag nu precis innan vi åker. Vi har faktiskt varit iväg nästan 3 veckor för vi var och tävlade innan dess. Klockan är 7:45 i alla fall, det är tisdag idag. Vi åker hem på torsdag. Och vi har ett lite hårdare pass nu på morgonen. Jag började faktiskt filma för typ en vecka sedan när vi var lediga och skulle åka in till Barcelona. Insåg ganska fort att jag inte hade något batteri på kameran. Men vi får ta det idag istället. Good morning. Okej. Bra sömn. 8,5 timme ändå. Ja. Prioritize recovery. Nej, det gör vi inte här. Men ändå. Inte så mycket djupsömn, men annars bra. Pringlesen i bakgrunden. Oj. Frukost. Nu ska vi käka, nu har käkat frukost. Och om det är någonting vi har att säga om det här stället. Där uppe var den. Men gud, nu ska jag få med båda. Om det är någonting som vi har att säga om det här stället, så är det att de har fantastiskt god mat. Alltså verkligen. Mm. Nu ska vi gå in och käka. Fint, fint. Oj vad gul min frukost var. Ostmacka, ananas, ägg, kaffe. Lägg oss om tid. Ja, det gör vi. När lägger du dig? Klockan 10. Din glasögonbräda är inte att leka med. 50 meter start upp och det är broken och det är liksom... Det är det jag menar. Det kommer att åka ett x antal år. Men det kommer att bli god att svämma. Ja. Kan du ta den? Nej, nej. Så det är oss skog på att köra. Marcus fastnade i någon diskussion vid frukosten. Vi ska gå direkt i träningen. Varför det inte var något, någon stor frukost, eftersom att vi ska hoppa direkt i vattnet, eller ja, om en halvtimme. They keep going. Kommer ni fram till något? Nej. Okej, framme vid bassängen. Men gud. Hej hej. Det tar typ 5 minuter att gå bara. Åla. Nu var de att alla simmare har sett den här bassängen, för att det känns som att det är typ det mest populära stället att vara på läger. Morgonbloggen! How are you? Good. Good. Hej hej. Hej. God morgon. God morgon. Nej, men det jag försökt säga nu 12 gånger är att vi är ganska trötta generellt, för att vi kommer från en ganska såhär tävlingsspecifik period där vi bara har, vi har kört fart ganska kort, inte så mycket meter, och tävlat mycket helt enkelt. Hej. Hallå. Dessa veckorna då så har det ändrats, om man säger så. Så vi är lite tillbaka i typ januari. Jag har kört mycket meter, mycket såhär i 2, i 3 och bara nöta. Så att det har varit ganska jobbigt och påfrestande, men det måste göras eftersom att man ska kunna toppa om sen till VM då för min del. Men det är bara några dagar kvar och sen så ändras det lite igen när vi åker härifrån. Vi kan dra dagens program lite fort då. Jag ska ha 150 i 3, 2 gånger 100 i 4, 3 gånger 50 i 5, 3 runder. Allt rygg. Vi kör med direkt va, Pitt? Vi kör med direkt. Kör direkt. Direkt. Kör det direkt, ja. Du kör det direkt, direkt med direkt. Ja. Det gör du. Det blir bra. Inte direkt, men med direkt. Kör med direkt, direkt. På insidan. Nej, inte ens sånt. Nej, du är inte direkt. Tillbaka. Ryktet. Vänta, vi ska jämföra Sprint Life vs Mid Distance. Vad är din serie? Jag ska ha 2x50 och starta 1 minut. Och så ser jag hur många runder jag gör för jag spyr. Så du spyr. Jag är redo för serien. Det värsta är med dessa som ser som speglar
att det är fönster och det är typ ett äventyrsbad där inne. Så att man ser ju ut, men vi ser inte in, så att det är jätteofta man står liksom där och byter om och speglar sig. Och så är det liksom folk som sitter i en bubbelpool och kan liksom se rakt upp på en. Det är i alla fall sista tryck, passet med tryck för detta lägret. Jag kör start 2.30, 1.40 och minuten på mina 150-150. Och så ska de gå progressivt, alltså ökande. Påklädd och redo. Men nu är jag färdig i alla fall, och det är bra. Då ser jag bara laptopen igen. Oj, det är ändå pass på det här lägret. Ja. Jag ska bara simma av lite. Det blir dessutom lite tyngre än tänkt med serien. Och hända för det är soligt. Så laktatet blev lite högre. Men, ja. Alltid kul att trycka på lite extra. Ja. Vi är faktiskt färdiga på dagen nu. Vi har kört 12 pass i veckan här. Men i eftermiddag är vi faktiskt lediga. Är du nöjd, Pete? Jag är väldigt nöjd. Jag var åker på. Ja. Väldigt på idag, och det ska man vara alltid. Ja. Extra på idag, det var gott att säga. Tumme upp. Vad ska vi göra idag? Sola. Kanske gå och köpa glass. Jag håller på om folk ser rart på oss när vi kommer i bar överkropp och bikini. Bar, jaha. Och alla andra går liksom i klär och vinterjacka typ. Vinterjacka är väl något. Ja, men spanska liksom. Jaha. Med jacka och boxe och... Tror de är vana, det ligger ju typ bara simmarhotell här runt. Alla kissar. Vi är tillbaka på rummet, så jag tänkte ge en liten house tour. Eller house tour. Room tour. Se vårt rum ut. Här har vi ett badrum. Ja, garderober. En trött man. Och en balkong. Vi ska nu käka lunch om typ 10 minuter, men jag tänker att vi hinner gå igenom lite sommarplaner innan dess. För att det är faktiskt juni om 2 dagar, 1,5. Och jag längtar så mycket till sommaren. Jag reser faktiskt hem till Ängelholm om en vecka, alltså där jag är från 6 juni. Och så ska jag vara hemma hela sommaren fram till VM. Träna utomhus i vår, vi har en utomhus 50 där hemma där jag bor. Och bara umgås med familj och vänner och ja, nej, det kommer bli så himla bra. Ska försöka filma någonting, eller jag ska filma någon vlogg hemifrån också. Så det längtar jag jättemycket till. Och sen är det då Japan som är huvudfokuset för sommaren. Men ja, det är fortfarande
ett par veckor dit, typ ja, men en och en halv månad, lite mer. Och där tänkte jag också göra någon sån här behind the scenes vlogg typ. För de flesta i landslaget brukar också tycka det är kul att vlogga, så att det ska jag absolut göra. Jag längtar i alla fall jättemycket till sommaren och vara hemma och träffa alla och ja, men landa lite efter alla resor som vi hittills gjort i 2023. Den här sommaren ska bli bra. Ja, jag kommer som sagt träna genom sommaren eller fram till efter VM som är slut 1 augusti eller någonting sånt. Men jag har även, eller trots det så har jag såklart lite smått inplanerat. Som jag ska en helg, det är ju studenten nästa helg eller nästnästa eller något sånt. Nästnästa. Så då så ska jag till min kusin som precis flyttat till Malmö och vara med henne. Och sen så ska vi till Stockholm en weekend och bara mysa. Med lite såna här små grejer som man kan få in för att liksom få energi och som man orkar träna igenom sommaren. Sen kommer hela familjen vara hemma, min syster och hennes pojkvän, mamma, pappa, Marcus kommer. Så det kommer bli mycket familjemys och ja, sånt man behöver för att ladda batterierna helt enkelt. Ska vi gå och äta? Vi ska få se den goda maten för att den är bra. Jenslund. Väldigt stort utbud. Vi är väldigt nöjda med maten överlag. Då är det gains time. Grönt, lite pasta, kött, besvär, biff, you know it. Alla inslag du har varit med i vloggen så vet vad du har lyssnat på. Jag vill ha så mycket av muskler, men det är identiteten av muskler. Vi är några timmar in i dagen nu. Vi har ut och solat lite efter lugnt. Vi kameran laddar lite. Och nu så tänkte vi gå och köpa glass om en liten stund. Tappa lugnt bara och duschat. Så nu vi suger på glass. Den här är min favorit. Marcus ville ha McFlurry, så nu ska vi gå till McDonalds. Nu sitter vi vid stranden och ska äta vår glass. Vår lilla glass. Jag ska äta min andra. För att jag hade ju då ätit upp min när Marcus köpte sin, och då tänkte jag att han kan inte äta själv. Om ni undrar varför vi kör någon annan. Vi inte har några vänner, så är det då för att vi är faktiskt de enda som har ledigt nu eftermiddag. Hon och Henrik kör ju långt, så att de tränar ju dubbelt varje dag och ja, skitsamma. Vår planering var sån helt enkelt, så att vi får klart på egen hand idag. Hur ser du? Inte lärna, men säkert att jag har ett barn nu. Oj! Vad kostar den? Ja, 25. Nej. Typ samma i Sverige då. Jag vet inte varför jag köper. Jo, det är för att du har lurat i mig att det är så mycket koffein i cola. Det är sant. Ja, det är sant. Fun fact om mig då. Jag kan aldrig sova. Eller jag. Jag sover ingen. Sover ingenting. Jo, men jag är alltid den som inte kan sova. Bland annat när jag tävlar och reser. Och jag vet att jag ska upp tidigt, så kan jag inte somna. Hej och välkommen till Har folk spisar på middag. Hanna, vad spisar du? Fyfan, vad bra. Vad just nu, men jag väntar på glutenfri pasta. Ser du? Ja. Oj. Ha? Är du sliten? Men du? Hä? Och här fick jag min enorma portion av carbonara. Nu har vi ätit, klockan är 8 och vi ska spela lite pingis. Hur många timmar står killarna här om dagen? Det var för 1,5. Nej, men jag tänkte avsluta här i alla fall. Så tack för att ni har kollat. Så ses vi i Ängelholm. Nej.